God morgon på er, jag hoppas ni är lika taggade som jag för att dra upp till Åre. Vill ni veta en god nyhet som inte jag har berättat för er? Det är att jag har fått garageplats. Äntligen! Den är om en jäkligt tajt. Alltså igår så fick jag verkligen kämpa för att komma in här. För att han stod lite längre hit, för det hade kanske inte stått någon där på ett tag. Men nu har han parkerat mycket bättre, så nu blir det bra här. Jag som hade tänkt byta bil kände igår att det har inte kommit in med en bredare bil. Men nu är det helt perfekt, det här kommer bli en tvådagars vlogg. Så det vi ska göra nu idag är faktiskt att sätta på räcken på bilen. Så vi kan montera skidorna. Ni kommer få se mycket mer av det alldeles strax. Och innan vi gör det så måste jag spola av den för att kolla här hur saltig den har blivit nu. Det är riktigt hemskt, så jag ska egentligen bara spola av den från saltet. Dels för att den inte ska rosta. Och för att jag ska kunna få på racksen så bra som möjligt. Så här mycket kan jag säga. Känslan av att hoppa in i en varm bil. Det var länge sedan. Alltså det är så gött. Nu ska jag åka och hämta upp Oscar och så ska vi spola av bilen och sätta på räckena. Jag tänkte så här, ringa och säga att jag ska åka sportbil och en sån här chans får man bara en gång i livet. Exakt. Och då vill man ta det igen. Sportbil är jättekul. Det är bra själv. Välkommen tillbaka till MSX-fält vlogg YouTube. Välkommen tillbaka till stan. Tack så mycket. Det är gött att ha sladdkungen tillbaka. Jajamän. Kolla här hur mycket snö det har kommit. Wow. Vi kommer bli så imponerade för sen åker Emil upp till fjällen imorgon. Det är ingen snö alls, jag var där precis. Snöfritt. Men vi hade sånt jäkla flyt när vi körde upp hit igår. Vi körde och så tajmade vi in att snöfallet kom. Alltså det började tokdumpa precis när vi kommit fram. Det var ju torrt innan. Ja, det var ju verkligen inte snö på marken alls när vi kom hit. Och sen nu är det fullt. Alltså, så jävla gött med snö, Oskar. Ja, det är trevligt alltså. Nu när man ändå köpt de här dubbdäcken, då är det ju väldigt trevligt att man kan... Jag har funderat på att ställa av min med dubbdäcken. Nej. Hallå, om ni tycker att Oskar ska ställa av sin bil... Eller titta på den här videon. Ge videon en like om jag borde ställa av videon. Om ni tycker att Oskar inte borde ställa av sin bil, tryck på en like. Det är ju total idioti. Och dislike om jag borde ställa av den och köra någonting fetare. Nej, för fan. Dislike. Kommentera om han borde skaffa någonting roligare. Någonting ännu sjukare än detta. Ja, det borde jag. Jag behöver koffein. Du får koffein. Oh. Jag tar koffeinfritt. Jag redan... Nu sätter vi. Snabbtvätt! Fantastiskt! Kolla här hur ren den är ändå. Personal tvätter. Is that you? Yeah, I'm the personal tvätter of the day. Personal tvätter of the day? Hur stor tror du chansen är att detta blir till is nu under tiden vi kör till laget? Typ helt säker. Helt säker, ja. Nu ska vi göra det. Jag tror ni alla och jag också väntar på. Vi ska sätta på räcken med sugpropp på bilen. Ja. Ingen aning hur detta ska sluta. Och för er som ser detta så är vi uppe i Åre nu. Så ser ni våran bil eller oss så är det bara att komma fram och säga hej. Vi blir skitglada. Det här ska bli jättespännande. Jag kan ta lite stund tror jag. Det tror jag får. Tryck på och så trycker du in den här tills den stannar där inne. Så torkar det. Tror du det här blir bra eller? Ja. Kumpa. Det är jäkla roligt system detta. Har du inte sett Spider-Man när han ska upp över och klättra på den här glaskupolen? Alltså nya filmen? Nej, någon gammal tror jag. Och så har han klättrat och så bara... Spider-Man har ju så klistriga fingrar. Det här var inte Spider-Man, det var något annat. Jag tänkte väl. Om han är nöjd, ja det är han. Om han är lite avundsjuk... Ja, jo. Kolla här bakifrån, kom. Det är ju inte lite kaxigt. Ja, nej, jag är inte avundsjuk alls. Tack för hjälpen. Vilma kommer bli så chockad när hon ser detta. Alltså uppmärksamheten man kommer få nu.
fall här. Och varför jag inte satt upp mina skidor är för att jag har bara helt på nya skidor från Norse på väg upp till Åre. Så de sitter på vägen hem. Nu tycker jag att vi gör som så att vi snurrar fram till tidigt imorgon bitti när jag vill man ska hoppa in i bilen och köra till Åre. För att jag har massa packa och grejer nu. Ny dag. Samma bil. Samma garageplats. Nu börjar hela det här Åre-äventyret. Ska vi se om vi får in halva packning i bilen också. Det blir spännande. Okej. Då är det upp till bevis, Vilma. Oj, oj, oj. Som jag sa till din video precis. En riktig nackbrytare den här bilen nu. Bara när man kör förbi med skidorna på taket. Och nu när vi kommer köra upp i Åre också. Man kommer bara bryta den nacken. Det är ingen höjdare. Extra spolarvätska, det är någonting jag gillar att ha. Alltså jag tror faktiskt vi kommer få plats idag. Tror du? Med mina packningsskills. Och att du inte är så jättestor och sitter där och har en väska där. Ja. Från fötterna. Kommer vara skitbra. Det är tur att vi båda håller på att filma. Alltså, annars hade man bara... Varför ska du ha med dig det där? Vad ska du ha det? Men nu prioriterar vi såna här lösningar. Jag fan behöver en SUV, Vilma. Så känner jag med. Otroligt hur mycket plats det finns i den här bilen. Alltså det är ju en SUV, jag säger det. Inlandsvägen idag utan vi kör motorvägen hela vägen upp för att alltså så självsäker känner inte jag med i alla fall på den här bilen att vi bara men vi chansar idag på att se om det blir lite snö där eller inte. Så det känns väl bra. Och så sitter man här hela tiden och tittar i alltså en negativ sak. Man kan inte se om det är polis ligger bakom en. Men en positiv sak är att man kan köra så snabbt idag för att jag vet inte att den ska släppa. Så att man sitter här lite och tittar hela tiden bara, sitter den kvar, hoppas det, oj det lät någonting konstigt. Man kommer ju sitta så fram tills vi stannar på bensinmacken fast jag känner att allting sitter som det ska. Men vi har 6 timmar och 47 minuter kvar. Det känns bra. Det känns bra, ja, men det är så jäkla mysigt där alltså. Men vi är väl förberedda också, vi har snacks, vi har mycket med oss. Det här blir lite reklamsamarbete med Nocco, men imorgon på min Instagram blir det en giveaway med den nya smaken Remonade. Äntligen en giveaway igen. Så jäkla gött alltså. Så vill ni vara bland de första som smakar smaken och ha hem en jävla massa så följ mig på Instagram och kolla in den. Två timmar in vill man känna att vi får stanna till och kolla så allting sitter som det ska. Det kan vara bra. Alltså jag tycker inte det låter någonting eller sådär. Nej, jag tror att det sitter sjukt bra. Men det, jag ska visa när vi kommer ut vad man ska göra lite så här typ var fjärde timme ish, för att vara helt hundra säker. Ja. Kolla här. Nu ser man att det är riktigt kallt. De här sitter här, så man liksom pumpar åt dem. Kallt. Ja, alltså minus 14. Det är så sjukt. Jag brukar alltid köra tills tanken är i botten och sen fylla på. Men nu kände jag att det var rätt skönt att bara fylla på, så behöver vi inte tanka mer idag. Alltså ändå typ bästa stället vi har stannat på. Ja, det var inte en människa heller. Nej men typ fräsch toa. När ja, det är... det är inte vanligt. Där har man ju fördel som kille. Man kan ju om man vill bara gå på toa längs en parkeringsficka. Ja, det är faktiskt lyx. Det har ju hänt. Inte mig, men det har hänt folk. Killar. Vi driftar hela vägen ut på vägen här. Woo!
igen. Jag kände bara att den här bilen i första snön måste dokumenteras. Det blir väl en thumbnail här kanske. Jag ska inte vara ut så länge för det är iskallt. Vi har kommit upp förbi Sundsvall nu. Vi har en bit kvar för er som vet. Det tar en stund att köra till Åre. Men den beter sig väldigt bra på snön här. Wow! Ja, så känner man. Men det här, kolla hur mycket snö här är. Och när jag gasar nu. Så man kan till och med lägga i sport. Stänga av antispinnen. Liksom. Så kan man... Det går bra. Det där måste vi filma utifrån när vi är uppe i Åre. Fjällexpeditionen 2022 har nu anlänt här i Åre. Vi börjar en sakta stegring upp här mot Hotell Fjällgården där vi ska bo. Och mot min bror som vi ska säga hej till med bilen. Men först innan det så ska jag hämta upp ett par skidor som jag skickat till en kompis som bor här. Inte lika många minusgrader här som det var nyss när vi stannade. Det var minus 25 någonstans. Ja, nu blev det ju rena... Det är ju skitvarmt. Minus 18. Rena rama Bahamas. Ja. Så då ska Ralle ut och filma med mobilen när vi kommer upp här. Ska vi se, han kommer bli så chockad över det här. Det blev riktigt coolt med skidorna på också. Men man får inte plats för mer än två par skidor och en snowboard. Alltså det var svårt att få igen det nu också. När det var så kallt. Hallå bror! Wow! Hallå! Hallå! Mullrade det gött när vi kom hit. Ja, det är stekhet. Hur snyggt är det inte med lager på taket? Alltså det där blev riktigt nice faktiskt. Och glöm inte brädan också, Ebba. Nej, den är viktig. Shit! Ser ut som det ska. Shit vad coolt, faktiskt. Vad sa du? Shit vad coolt. Du har lite coolt. Ja, det smäller bra. Vill man inte jättestånd över mig som pojkvän när jag håller på sådär? När du revar. Det är många som förstår det i alla fall. Jag tänker att jag slänger kartongerna på skidorna hos dig. Gör det, passa på. Jag passar på. Jag är soptunna. Innan vi ska upp till vårt hotell och käka mat. Ja. Och jag är så ledsrande på att du tajmar att få... Eller du har i FC inte testat positivt, men din flickvän har. Jag vet, jag är faktiskt negativ, konstigt nog, men så att jag är ganska less av det, för jag hade tänkt att vi ska åka massa lagg, då ska jag oss nu. Jag vet, som jag har väntat på det. Ja. Men vi får vänta lite till helt enkelt, kanske i slutet. Men ja, tack så mycket för att ni kollat på den här videon här. Ralle tog över vloggandet med iPhone, skitbra. Tusen tack, räkna ni upp i Åre. Alltså, vi har några riktigt kul dagar som fram emot här, så prenumerera för fan. Yes, sir. Och så, om ni ser oss, hej.